Hej Stefan. Hej Maria, hur är det med dig? Det är bra, hur är det själv? Jag är jättebra, men du har valt en sån här standardbakgrund i Nej, det Zoom, här är ett eller? eget foto, eller som jag har letat upp själv faktiskt ändå. Okej, men det är i alla fall ett foto. Du Ja, det sitter är inte... Mälaren. Okej. Men de här foton bakom mig, de har jag tagit själv också faktiskt. Ja, de är Det är inte jättefina. så bra. Verkligen fin. Hej, jag heter Rebecka Wennerberg och hjärtligt välkomna till dagens webbinarium som arrangeras av Ikem och som vi valt att kalla Kan vi slå två flugor i en smäll? Rädda både klimat och ekonomin. Sverige och världen står ju inför två stora utmaningar just nu. Ekonomin behöver återstartas efter den historiskt kraftiga nedgång som coronapandemin orsakat. Och samtidigt så står Sverige och världen inför en global uppvärmning. Den krisen är av en annan karaktär. Vi känner till den sedan länge. Vi har haft lång tid på oss att möta den och vi vet att den inte har ett slutdatum. Vi vet också att mer och fler åtgärder behövs för att möta den. Åtgärder för klimatet och åtgärder för att stärka ekonomins konkurrenskraft kan förstärka varandra om vi agerar rätt. Frågan är alltså om investeringar för att ta Sverige ur den ekonomiska nedgången och åtgärder för klimatet kan samordnas. Vad finns det för hinder mot gröna investeringar idag? Är lagar som miljöbalken och regeltillämpningen väl fungerande och stödjer de en grön omställning? Är det rimligt att miljötillstånd hanteras som tvistemål med motstående parter? Eller borde det kanske ses mer som en gemensam uppgift för näringsliv, myndigheter och domstol? Ja, det här är några av de frågeställningar som vi kommer att belysa idag tillsammans med en panel. Men allra först inleder vi med reflektioner från Maria Wetterstrand och Stefan Fölster. Och därefter följer en paneldiskussion med företrädare för några av våra riksdagspartier, Ikem och Svenskt Näringsliv. Och under den avslutande delen finns det också möjlighet att ställa frågor. Men nu så överlämnar jag till Karin Svanborg Sjövall som är moderator för webbinariet. Tack så mycket, Rebecka. Ja, det har ju varit en dramatisk vecka när de praktiska villkoren för den gröna återhämtningen har varit ivrigt omdebatterade. Så tajmingen är ju perfekt för ett fördjupande seminarium där vi nu inte ska stirra oss blinda på några enskilda exempel utan kanske snarare se mer till de grundläggande frågeställningarna om vilka målkonflikter och regelverk som måste hanteras, kanske också omprövas, både juridiskt och politiskt. Som Rebecka nämnde så har vi ju en namnkunnig panel med oss här idag med representanter både för politik och för näringsliv. Men förstås också en publik tror jag som både kan sitta på klokskap och frågor så varmt välkomna till er också. Om det är så att ni som tittar
tittar skulle vilja spela in några frågor eller har synpunkter så får ni hemskt gärna aktivera chattfunktionen här på YouTube. Spela in de frågorna så kommer vi ta upp dem också i slutet på det här seminariet. Och här för att svara på de här frågorna som ni kanske ställer, förhoppningsvis också på mina, så har vi förstås då en panel som jag nu tänkte introducera. Vi har riksdagsledamöterna Magnus Jakobsson för Kristdemokraterna, Marlene Burwick från Socialdemokraterna, Amanda Palmstierna från Miljöpartiet och Jessica Rosenkrantz från Moderaterna. Varmt välkomna ska vi. Vi har också från näringslivets sida med oss Anders Fröberg som är förbundsordförande för innovations- och kemiindustrierna och vd på Borealis, ska jag säga. Och dessutom Niklas Skår som är jurist på Svenskt Näringsliv och som arbetat länge och intensivt just med frågor rörande klimat, miljö och tillståndsprövningar. Men först alltså innan vi kastar oss in i den här diskussionen så har vi nu två inledande perspektiv med Maria Wetterstrand och Stefan Fölster. Och Maria, jag skulle hemskt gärna vilja börja med dig. Varmt välkommen, ordet är ditt. Tack så jättemycket för att jag har fått inbjudan att prata här inledande några minuter om min syn på de här väldigt viktiga frågorna som tas upp här under seminariet. För det första, själva huvudfrågan, kan man ha en ekonomisk återhämtning och samtidigt bry sig om klimatfrågan och andra miljöfrågor, så är ju svaret på det naturligtvis självklart ja. Det finns ganska många analyser som underbygger detta och som visar att många av de bästa investeringarna man kan göra nu handlar just om inte minst energieffektivisering och grön omställning inom industrin, men också resurseffektivitet och satsningar på också välfärdssystemen och utbildning och hälsa och så vidare som har väldigt låga klimatfotavtryck. Så att det finns all anledning att verkligen, verkligen fokusera på att göra både och i det här läget. Jag har skrivit en liten essä i Stockholms Handelskammares omstartskommission där jag bland annat berör frågor också som rör just regelkrångel och sånt som ligger i vägen för företag i många fall att ställa om. Men jag tänkte börja med att säga bara några ord om att det faktiskt finns en väldigt stor poäng med att vi har en miljölagstiftning som skyddar naturen och miljön. Och att vi måste ändå minnas att det är det som är själva poängen med att vi har tillståndsprövningar. Och att det är också en poäng att vi har ett demokratiskt inflytande i prövningsprocesser där människor har rätt att överklaga och där man har en möjlighet att ifrågasätta det som industrin vill göra. Och det kan ibland göra att det tar lång tid med tillståndsprocesser. Och det måste vi ändå på något sätt respektera i den här diskussionen, tycker jag. Att vi ska ha ett skydd för miljön och vi ska ha en demokratisk process som gör det möjligt för människor att ha synpunkter på de saker som händer här. Med det sagt så kan man väl konstatera att den här miljöbalken som vi har, den lagstiftningen, känns ofta som att den inte riktigt längre är i linje med vad människor egentligen önskar sig av en miljölagstiftning. Och det tror jag framförallt beror på att många av de frågor som är högst upp på agendan idag är ganska svåra att få in i de här tillståndsprövningarna, inte minst just själva klimatfrågan. Det finns en motsättning ibland mellan vad som är lokal påverkan och vad som är nationell och internationell påverkan. Och i prövningsprocesserna så blir det väldigt ofta så att just de lokala frågorna får en väldigt, väldigt stor tyngd. Och om man då har en negativ lokal miljöpåverkan men kanske en mer diffus positiv nationell eller internationell påverkan ur klimatperspektiv, så kan det ibland vara svårt att få de här sakerna att balansera rätt i tillståndsprövningen. Det är också uppenbart att i många fall så skulle man kunna behöva regelverk som möjliggör snabbspår eller frizoner för att man ska ha en möjlighet att göra snabbare investeringar och få igång demonstrationsanläggningar eller annat som syftar just till att man ska skapa en mer hållbar utveckling. Så att å ena sidan så har vi förstås skyddet av miljön som är oerhört viktigt och de demokratiska processerna. Men det finns problem med dagens lagstiftning och prövningsprocesser också. Inte minst utifrån perspektivet att väga lokala miljöfrågor mot internationella och nationella miljöfrågor. Jag vet inte om jag har så mycket mer tid än så här. Så att jag nöjer mig med den inledningen. Tack så mycket, Maria. Jätteintressant. Vi kommer återkomma till en del av de där frågorna.
Men nu skulle jag gärna vilja släppa in det andra inledande perspektivet här. Stefan, varmt välkommen. Ordet är ditt. Ja, tack, och jag tackar också för inbjudan på ett tema som ligger mig varmt om hjärtat. Och det jag vill fokusera på är att vi har, det är inte miljöstandarderna som hämmar vår tillväxt, utan det är sättet att implementera den samlade miljöregleringen som inte bara består av miljöbalken utan också miljöreglering utanför miljöbalken och riksintressen och sånt som hanteras av plan- och byggenheterna. Och allt det där leder till en väldigt krånglig process för många som vill göra någon fysisk investering. En så krånglig process så att den möjligtvis är sprungen i samma förvaltningstradition som har lett till långsamma hantering av tsunamin i Sverige eller myndigheters hantering av coronastrategin. Men det är också möjligt att det där kom till i en tid där de flesta fysiska investeringar sågs som problematiska för miljön. Så att processen i sig hämmar dem ansågs kanske inte av alla som ett stort problem. Men det har ändrats dramatiskt nu. Kan vi få nästa bild? För att nu har nämligen IPCC kommit under ett antal år med scenarierna om hur vi ska nå 2-gradersmålet eller 1,5-gradersmålet. Och där framgår väldigt tydligt att alla de här målen kräver oerhört stora fysiska investeringar. Så plötsligen är miljöregleringarnas ergångar en hemskog även för dessa fysiska investeringar som behövs för att nå klimatmålen. Och bara för att ge några exempel på saker som fördröjs väldigt är ju en sån sak som landbaserade fiskodlingar som är en väldigt stor vinst för fisken som fortfarande finns i haven och miljön runt omkring. Eller CCS, så koldioxidfiltrering ur luften och lagring under jord, som IPCC anser helt nödvändigt, fördröjs också. Eller elöverföring och nu elproduktion, som är helt nödvändigt för att få till fossilfritt stålproduktion till exempel, eller cementproduktion. Så allt det där fördröjs nu väldigt mycket på grund av de krångliga processer vi har. Och samtidigt, för att gå över till min andra poäng, så har miljöreglerna bidragit till att industrin har gått ganska knackigt i Sverige. Kan vi få nästa bild? Där ni ser den röda spagettin här som visar svensk industriproduktion. Om man ser att andra länder som också har hög miljöstandard men snabbare processer, som Tyskland eller säg Österrike, haft en mycket, mycket bättre industriproduktionsutveckling. Detta är naturligtvis synd för den ekonomiska tillväxten, men det är också väldigt synd för världens klimat. Därför att svensk industri, om vi kan få nästa bild, är nämligen mest koldioxideffektivt i världen. Förlåt, näst mest. Här ser ni som utsläppen av koldioxid i förhållande till BNP. Så att det är allmänt sagt en ganska stor vinst om vi kan få svensk industri att producera mer på bekostnad av industrin i andra länder. Och nu har vi istället en miljöreglering som delvis orsakar det motsatta. Ja, så förslagen av detta är, behöver mycket mer tid egentligen, men om vi tar min sista bild så vill jag bara några exempel. Dels när det gäller miljöregleringar så tror jag att det måste ingå saker som att städa upp bland riksintressen och göra det lite svårare för alla myndigheter att anmäla intressen som täcker mer än hälften av Sveriges yta. Det bör finnas en tydligare metod för avvägning mellan miljömål för den delen, men också mot andra mål, bostadsförsörjning eller näringslivsutveckling. Och det bör förbindande tidsplan för processer. Det är ju så att handläggare i länsstyrelsen eller andra myndigheter klagar ofta på att det är den som söker som inte lämnar in
underlag i tid och tillräckligt snabbt. Men alla som har arbetat med implementering av regleringar vet att hur länge det tar, det beror ofta på hur engagerad en handläggare är i att förklara vad som krävs och att föreslå alternativ om inte det första förslaget fungerar. Ja, det andra som är egentligen mycket större, det är att vi har nu utsläppsmål som utgår från Sverige och inte tar hänsyn särskilt mycket till våra utsläpp i resten av världen. Och det syftet var förmodligen att om vi drar ner våra utsläpp, då ska andra länder som tar det som ett gott exempel och följa efter. Men det syftet går nu om intet, för att andra länder ser hur vi struper vår industri och ser Sverige mer som ett avskräckande exempel. Och då i det läget menar jag att det är mycket bättre att införa en tydlig avvägning där det vägs in bättre vad vi åstadkommer i världen i övrigt, vilket oftare skulle betyda att jag anses som bra om någonting produceras i Sverige med lägre utsläpp än i andra länder med högre utsläpp. Tack. Tack så hemskt mycket, Stefan. Ja, två lite olika ingångar i den här frågan, och det tror jag kommer att återspeglas i den här efterföljande paneldiskussionen också. Anders Fröberg, om jag börjar med dig. Vad säger du om Stefans bild som vi får här? IPCC säger att vi behöver ha stora fysiska investeringar för att kunna klara den här omställningen. Är det en realistisk målsättning i Sverige, givet hur tillståndsprocesserna ser ut just nu? Och det ekonomiska läget? Ja, om man börjar med det ekonomiska läget så har vi ju hört, och det vet ju alla, att det har varit ett historiskt fall. Och vi har aldrig sett en sån tvärnit i ekonomin som vi har gjort nu här de senaste månaderna. Det finns ju en återhämtning i det här också, men den går ju långsammare än vad vi har hoppats. Och det ser ut som att det här blir längre utdraget och att vi går in i en form av lågkonjunktur då. Och sen är det ju väldigt olika fortsatt i olika branscher. Vissa har det nattsvart fortfarande, och vi kommer fortsätta se företag som slås ut och verksamheter. Andra kanske går bättre och börjar tuffa på, och man ser ljuset i tunneln då. Så det är väldigt olika. Vad som händer i en lågkonjunktur är ofta att man tittar över sitt cashflow. Man försöker dra tillbaka investeringar, man får senare lägga dem. Man ser över sin organisation och effektiviserar. Och det här påverkar ju då både investeringar, kanske i framtidsinriktade bitar, och även sysselsättningen då, som jag tror kommer att fortsätta att vara ett stort problem under lång tid för oss. Och då finns det ju möjligheter där med att titta på klimatinvesteringar. Hur kan vi återstarta Sverige på ett sätt? Och det är ju bra idéer som vi har kring det där. Och vi behöver accelerera den omställningen. Och det är bra att utnyttja en sån här möjlighet om det går då till det. Men det är klart att ska man accelerera så är det mycket investeringar som behövs. Och man underskattar nog ibland hur mycket som faktiskt behöver investeras för att vi ska nå våra CO2-mål. Men då behövs det ju ett samspel i den här accelerationen. Då kan man inte ha de här tillståndsprocesserna som vi har idag. Det tar för lång tid. Och ibland får jag ju frågan, ja men när kan det vara på plats då? När kan ni bygga det här? Och då säger vi, ja men det tar ju nog en 3-4 år, vi måste projektera, vi måste bygga, vi måste få till det här. Ja, men kan inte göra det snabbare? Nej, men vänta nu, det tar ju kanske 3-4 år att få ett miljötillstånd på plats. Så det är många gånger en hämmande faktor. Och det hämmar också att vi kanske inte får de investeringar vi vill ha i Sverige. Utan många koncerner kan ju välja vad man vill göra sina investeringar. Mm. Och då är risken att det hamnar där det går fortare, man är mer förutsägbar och vet att man kan faktiskt få igenom den investering man vill. Upplever du att det finns en sense of urgency i den politiska diskussionen kring det här? Jag tycker att frågan har kommit på bordet på ett helt annat sätt. Men jag tror att det behövs ännu mer samspel och ännu mer förståelse kring att det här behöver gå fortare, de här processerna. Mm. Och vi måste ha samma syn på varför man gör till exempel en investering då.
Marlene Buvik från Socialdemokraterna. Rebecka sa här inledningsvis just att tillståndsprövningen idag är liksom organiserad som en tvisteprocess i praktiken. Måste det vara på det sättet att säga, näringsliv och politik eller myndigheter ställs upp som motparter? Om det nu är så bråttom som vi har hört här, vore det inte bättre ifall man tänkte sig att man kanske var mera medspelare än motparter? Eller är det ofrånkomligt? Jag tror väl att man egentligen kan vara både och. Jag tror det är väldigt viktigt att vi ser på att myndighetsutövningen måste vara myndighetsutövning. Och vi måste ha en rättssäker lagstiftningsprocess och domstolsutövande. Det är jätteviktigt att se det. Och också det demokratiska inflytandet som Maria talade om inledningsvis. Det måste vi ha kvar. Men sen är det självklart så, som vi också fått höra, att det är viktigt att vi har effektiva processer som också går snabbt. Därför har ju regeringen också satt till en utredning som ska titta exakt på just det här. Hur får vi en mer modern och effektiv miljöbalk och lagstiftning? Så det arbetet är ju redan på gång. Och det tror jag alla vi politiska partier är överens om, att så måste det vara. Så det är mycket som är på gång. Men det behövs också resurser, skulle jag vilja säga. För det är ju inte så att man på myndigheter eller länsstyrelser eller så. Jag tror åtminstone att det krävs mera resurser. Regeringen har ju nu i budgetpropositionen också mera pengar. Därför att man ska kunna handlägga ärenden fortare. Det är också jätteviktigt att man kan svara upp mot de förslag och idéer som då kommer från industrin. Att man är på tårna, man är snabb ut och man liksom möter upp. Så att jag tror att vi behöver jobba på båda delarna. Dels att se till att de som ska handlägga det här verkligen har de resurser som krävs. Och att vi gör en mera modern och effektiv miljöbalk, och det är på gång. Niklas, du har ju som sagt jobbat ganska länge med den praktiska regeltillämpningen, kan man säga. Marlene säger alltså att det behövs mer resurser till domstolarna. Håller du med om den bilden? Och kan du ge oss några exempel på hur det här kan se ut i verkligheten, hur det faktiskt funkar? Det kan jag göra. Man kanske ska börja med ändå att säga att det pratas ju om att det är ett näringslivsproblem. Min uppfattning är att det inte är ett näringslivsproblem, och det tycker jag vi har liksom redan belyst på ett sätt, att det här är ett samhällsproblem. Därför att får vi inte till de här sakerna så kommer vi att tappa både konkurrenskraft och miljöprestanda. Vår bedömning är att ungefär 80% av alla åtgärder som behöver vidtas för att få ner våra CO2-utsläpp, de är tillståndsberoende på ett eller annat sätt i något led. Så det här är liksom, det här är fundamentalt om man ska komma vidare. Och då kan man säga så här att om man tittar ur ett praktiskt perspektiv, Botniabanan då, om man tänker sig att man ska diskutera spårväg, den tog 10 år bara i processdelen. Den kostade 150 miljoner i extra kostnader. Och förseningskostnaderna var 1,5 miljard. Och då togs alltså ansökan princip som den såg ut när man lämnade in den. Det var bara en massa olika typer av förseningar beroende på att man invände mot den. Igår kom det en dom för SCA, ett bioraffinaderi. Och kan säga så här, där tittar man på sådana spännande saker som att man lägger ett särskilt villkor om att SCA ska ordna en mer naturlik miljö. Det är det som står i villkoret. Ett annat villkor är att man ska skrämma bort fisk under byggnationen. Alltså det kan inte vara vettigt att vi håller på och ägnar tid på det sättet och på de här delarna. Därför att det är ändå som länsstyrelsen påpekade här om året i en utredning. Det finns ingen som söker miljötillstånd för att försämra miljön. Man söker miljötillstånd för att skapa förbättringar. Och då blir det här liksom ett vansinnesspel någonstans. Och det intressanta med det här är att redan för 17 år sedan så slog Miljöbalkskommittén, som var en parlamentariskt sammansatt kommitté, fast att tillståndssystemet motverkar miljöbalkens eget syfte att uppnå en hållbar utveckling. Det sa man för 17 år sedan. Så att jag kan ju tycka då att ur ett politiskt perspektiv så är det lite skrämmande att ingenting har hänt på de 17 åren. För att idag har vi ett system som är ungefär lika modern som en bensinmotor. Det slänger in en väldig massa energi i den, och det kommer ut ganska lite ur det här systemet. Och bara för att så här, väldigt snabbt då säga kring det här med att ja, men näringslivet sitter ju bara och klagar. Under mina 20 år har vi lämnat ungefär 10 olika väldigt konkreta förslag ner på lagtextnivå för hur man kan lösa det här. De har varit uppe och behandlats både i riksdag och regering, och de har varje gång så har de fastnat någonstans och inte kommit till skott. Så att jag tycker att det är verkligen hög tid på att man sätter fart på det här. Och då är det, kan jag också säga, det är inte resurserna som kommer att krävas, därför att vi vet redan sedan tidigare att resurser,
Det finns inget samband mellan hur snabb en myndighet är och hur mycket resurser man har. Det finns heller inget samband mellan hur många mål och ärenden en myndighet har i förhållande till tiden. Det är snarare så att en myndighet som har fler ärenden är snabbare än en myndighet som har färre ärenden. Så att det är inte en resursfråga, det är en strukturfråga. Och tyvärr måste jag säga att vi applåderar att regeringen har tillsatt en sån här utredning. Men den kommer inte att lösa strukturproblemen, tyvärr. Vill du svara på det eller ska vi återkomma till den frågan? Vi kan återkomma. Då gör vi så. Då känns det som att jag måste nästan släppa in dig, Amanda, i det här. För jag gissar att du kanske kommer ha en del synpunkter på det vi har hört hittills. Har det här nu. Det finns ingen som söker tillstånd för att försämra miljön. Är det din bild också? Nej, men man söker ju tillståndet för att kunna göra en viss verksamhet. Så är det ju förstås. Men sen kan ju en konsekvens bli att det blir påverkan på miljön. Så därför är det ju viktigt att ha den här tillståndsprövningen också. Jag tänkte på det som Maria sa nu också inledningsvis om klimatnytta och lokal miljönytta. Mm. Det är ju jätteviktigt att bredda det perspektivet och titta på det. Och här har vi ju då en utredning på gång där man ser över all lagstiftning för hur man kan uppnå klimatmålen. Och då är ju miljöbalken väldigt central att se över. Och där tittar man specifikt då på hur man kan väga in klimatnytta just till den lokala miljönyttan. Sen får man liksom gradera också. Det är ju olika typer av lokala miljönyttor, tänker jag. Som dricksvatten, det tror jag inte någon vill tulla bort, så att säga. Och när det gäller natur så finns det ju natur som inte har så höga naturvärden. Och så finns det sånt som är värdefull i ett europeiskt perspektiv också. Så att, ja, man får liksom ta in nyanserna i det där. Viss lokal miljönytta kanske är lite gammaldags, men annan vill vi definitivt ha kvar. Så att det är komplext. Går det att komma ifrån den målkonflikten ändå? Därför att det lokala är ju så oerhört synligt. Det är ju väldigt konkret vad som händer om du ska bygga en vattendam. Mm. Eller för den delen ifall du vill bygga, starta gruvdrift exempelvis. Som ju andra sidan kan användas faktiskt för att kunna skynda på den här omställningen med elbilar och batterier och så vidare. Men tycker du att regelverket idag tar hänsyn till alla de här aspekterna? Eller finns det ändå en tyngdvikt mot att det är det lokala och det konkreta som premieras i liksom varje givet läge? Ja, så som det är i nuläget så är det ju svårt att väga in klimatnyttan i miljöprövningen. Så att det är därför som vi också tar med det i den här utredningen. För att där behöver det uppdateras och moderniseras helt enkelt. Mm. Men ni är ju öppna för att titta specifikt på... Ja, det är med som en del av det här utredningsdirektivet. Och det som också är med, det är ju det här att man behöver titta på verksamheter som släpper ut koldioxid. För där har vi ju liksom idag ingen rättslig grund att motverka sånt helt enkelt. Så att båda de bitarna är ju jätteviktiga för att nå klimatmålen. Mm. Magnus Jakobsson från Kristdemokraterna, om jag går in på dig. Jag vet att Kristdemokraterna har ju gått ut ganska hårt i att man tycker att man borde korta tillståndsprövningarna. Men det finns ju liksom flera varianter. Vi hörde också Maria Wetterstrand i början säga att vi behöver ett snabbspår för att kunna få igång tempot i den här frågan. Men är det snabbspår och undantag som behövs? Eller är det så att man behöver göra en större översyn av hela regelverket? Alltså jag tror personligen att vi kommer behöva se över hela miljöbalken. Vi kommer också behöva se över hur vi är organiserade i stort. Jag kan ta ett par exempel. Jag har träffat exempelvis många som jobbar med småskalig vattenkraft. Det är alltså så många olika myndigheter har synpunkter att det slutar med att tillståndsprövningen tar så lång tid, blir så dyr att man kan ifrågasätta själva nyttan i slutändan. Och då behöver vi lokal energi och skulle behöva ha miljövänlig energi, men hela processerna bara bromsar. Kan givetvis ta min hembygd med Prim där man går hela rättsvägen och när någon inte är nöjd då flyttar man det till regeringen. Det är klart att det blir en jättetydlig signal om att det inte är helt säkert hur man ska jobba. Så att vi kommer behöva jobba med både lagstiftning, vi kommer behöva jobba med antalet myndigheter. Därför det är inte rimligt som vi lägger förslag i den motion vi går fram med idag på miljösidan med att lägga ner hav exempelvis. Flytta över det till Jordbruksverk bland annat. Alltså, länsstyrelserna hamnar i jättekonstiga situationer. När det kommer ett stort företag som vill etablera så tar det mycket energi hos länsstyrelsen. Men de har inte resurser för just det. Det innebär att alla andra mindre företag, då blir deras processer hämmade. Så du får en konflikt mellan det stora och det lilla. Så att här har vi har en hemläxa att göra. Och jag vill nog hålla med näringslivet att ni har lyft de här frågorna vid otaliga tillfällen. Och vi behöver ta till oss det här i politiken. Vi behöver se över lagen, vi behöver se över organiseringen. Och vi behöver också vara rättssäkra i meningen att man ska vara trygg med att påbörjar man en process så följs det i den processen. Hoppa liksom inte över till någon annan sidoprocess. Mm.
Jessica, vill du komma in här också? Jessica Rosenkrantz från Moderaterna. Om jag egentligen ställer ungefär samma fråga till dig som jag just gjorde till Magnus. Tror du att det ligger en utredning på bordet? Räcker det att skruva i systemen eller behöver man göra något större och mer radikalt? Nej, men först som en inledande kommentar vill jag bara säga att det här är en otroligt viktig diskussion. Alltså, vi pratar miljö och klimat på alla släppar. Jag vill hålla med om mycket om det som Stefan Fölster började med att säga, att ska vi vara ett klimatföredöme i världen så behöver vi kombinera hållbarhet och tillväxt. Och då ser vi att tillståndsprocesser är A och O, både när det gäller tillväxt och när det gäller miljö och klimat. Och det är absurt tycker jag ibland att inte minst politiken kan slå varandra i huvudet ibland med vem som satsar mest pengar på olika saker. När vi i grund och botten glömmer bort kanske det viktigaste som är just tillståndsprocesser. För vem jag än möter, om det så är SSAB som vill producera stål utan kol eller om det är mindre verksamhet eller vad det än kan vara, så är det tillståndsprocesser som återkommer hela tiden. Elnätsutbyggnaden till exempel också för att få el för att lyckas med klimatomställningen. Och då tror jag att det finns ett fundamentalt fel för att komma till din fråga i liksom hur regelverket ser ut. Att vi måste, det räcker absolut inte med ett snabbspår, för då, det kan säkert vara bra i vissa fall att så att säga konstatera vilka verksamheter som definitivt inte har någon klimatskada. Men jag tror att vi behöver se över hela systemet i grund och botten. Det är alldeles för komplicerat, tar alldeles för lång tid. Och jag vet att det finns fler experter i panelen som kan mer detalj exakt vad som borde göras. Men jag vet att man till exempel återkommer till frågan om det här med liksom, kan man få ett ändringstillstånd som inte äventyrar hela den existerande tillståndet man har exempelvis. Kan man ha tidsgränser för hur långa ärenden får vara? Jag håller med om det Magnus sa utan att gå in i primdiskussionen allt för mycket. Men att det ändå måste vara rättssäkerhet åtminstone, att man vet vart saker tar vägen. Sen vill jag slutligen säga att det finns ju massa målkonflikter här som vi måste vara ganska ärliga med, tror jag. Och det är klart att vi måste ha miljöprövning som säkerställer att det inte orsakas skador i våra närmiljöer. För att, let's face it, det kan bli konsekvensen av vissa investeringar, att det får påverkan på det lokala. Men hur förhåller sig det då? Men ta debatten om elbilar som du nämnde, Karin, och vart ska batterierna komma ifrån och var ska metallerna komma ifrån? Så klagar vi på att det går felaktigt till i andra delar av världen och där borde man inte ha någon gruvindustri. Men vi motarbetar den på hemmaplan av miljöskäl eller vad det kan vara. Det där blir liksom inte, det är liksom inget helhetsperspektiv i det. Och samma sak klimatfrågan. Jag är lite rädd för det som Miljöpartiet beskriver, att blanda in klimatfrågan för mycket i våra egna tillståndsprocesser, för att vi är överens i vårt klimatpolitiska ramverk att utsläppen ska primärt för industrin så att säga ska regleras på global och europeisk nivå. Då är det ju jättefarligt att säga att om någonting släpper ut här hemma i Sverige, då ska vi säga nej till den investeringen när vi vet att den då kommer göras någon annanstans med högre utsläpp som följd. Så att det är inte så lätt att säga att vi ska ta klimathänsyn i Sverige och att det innebär att säga nej till produktion. Jag tror att i många fall är det faktiskt tvärtom, för att vi har en så pass fossilfri energiproduktion i Sverige och fossilfri industri i mångt och mycket. Jag måste ju nästan ge dig en möjlighet att komma in, Amanda. Ja, men precis. Nej, men det är ju två ganska olika syner där, tänker jag. Och där, från Miljöpartiet så tänker vi alltid att vi behöver vara ett föregångsland och gå före. Och liksom, världen har aldrig förändrats av att alla tar ett kliv precis samtidigt. Utan Sverige behöver gå före och andra länder behöver gå före. Och så hjälps vi åt att ta oss framåt tillsammans. Och sen vill ju vi skruva på båda planen, så alltså både internationellt och nationellt. Vi har ju ordnat med utsläppsrätterna. Klimatutsläppsrätterna, så att det har blivit en ordentlig skärpning där som har påverkat i Europa, och vi jobbar på hemmaplan. Så jag skulle säga att vi vill vara ambitiösa på båda fronterna där. Magnus, du vill kommentera? Ja, och jag har stor respekt för det, för det är ju så att säga en vilja, en politisk vilja, och det är en ambition därför man har stor respekt för miljön. Så det vill jag inte ta ifrån er på något sätt. Men jag tror att just den strategin får den konsekvens som vi såg i Fölsters dragning. Nämligen, det blir mindre investeringar här och då väljer man göra investeringar någon annanstans. Därför det blir då inte rättssäkert och tydligt, utan om en industri vill utvecklas så kommer det bli en diskussion om den lokala effekten, även om man har köpt så att säga CO2-utsläppsrätter och så vidare. Så att vi måste våga som politiker, tror jag, örka rigga system som är transparenta och sen luta oss på dem. För annars blir det inte tydligt för näringslivet. Vi kan i varje enskilt fall peka på en enskild nytta i hemregionen så att säga. Men då kommer vi inte lösa de stora problemen över tid. Så att här har vi helt korrekt olika ingångsvärde i frågeställningen. Men respekt tror jag för att vi båda önskar att miljön ska bli bättre över tid.
Niklas? Jag tror att alla är överens om målet. Det är jag helt övertygad om. Jag tror inte det finns någon konflikt i det. Och sen tycker jag att vi är lite dåliga på att faktiskt sträcka lite på oss. Både från näringslivet men också från politiken. Jag vet att både vår finansminister och vår miljöminister var ute på Världsbanken häromåret och just beskrev att Sverige har gjort det som inget annat land i världen har gjort. Vi har reducerat våra CO2-utsläpp i absoluta tal i förhållande till BNP. Inte i relativa tal som många länder ändå gör. Och det tycker jag, det måste vi kunna ändå ta till oss och säga, det har vi gjort utan så egentligen att blanda in det då, säga till Miljöpartiet är lite orättvist, men alltså utan att blanda in den här i själva tillståndsprövningen. Vi har klarat det ändå. Och vi har ändå släppt ner våra utsläpp i Sverige med någonstans 80-90% på nästan alla parametrar. Så vi borde sträcka på oss och tänka, vad är det som har gjort att vi är så duktiga? Ja, det är investeringarna. Mm. Faktiskt. Det är det man kommer. Marlene, är det din bild också? Mm. Nej, men jättebra. Jag vill fortsätta på det. För jag håller helt med dig att det är jätteviktigt. Vi har klarat av det och vi ska göra det igen. Och jag tänker i den situation som vi är nu med ekonomin och vad som har hänt under det här senaste halvåret. Så är det också en av anledningarna till att faktiskt regeringen satsar väldigt mycket på att också få mera investeringspengar till näringslivet. Just för den gröna omstarten. För jag tänker på huvudfrågan på det här seminariet. Går det att kombinera att faktiskt ställa om och att klara ekonomin och få stärka konkurrenskraften? Så är ju mitt svar ja. Och det måste ju vi som land tro på. Det är precis det som också EU jobbar med den nya gröna given. Och där väldigt mycket av vår gemensamma politik nu inom EU handlar just om det här. Att klara av det här. Att ställa om, att få investeringar i industrin. Och där handlar det också om mycket nu att se till att vad är det för spetsprojekt också som vi ska gå fram med för att kunna ställa om ordentligt. Där är det också nu, vi har flera exempel från Sverige när det handlar både om hybrid, det handlar om fossilfritt stål men också batteriforskning som är helt världsledande. Så det finns otroligt spännande satsningar som drivs från Sverige. Och någonting som inte alls har kommit upp i den här diskussionen, det är ju alla färdplaner för att nå fossilfrihet som näringslivet själv har lagt fram. Där man visar på hur vi ska klara av det här gemensamt. Vi får definitivt medskicka de färdplanerna vi i politiken. Att vad är det som vi behöver skruva på eller göra för att klara av det här? Men min bild är definitivt att vi har ett näringsliv som är på framkant och som driver det här. För ska vi klara klimatomställningen i världen så måste alla länder faktiskt bidra. Det handlar inte om att vi ska göra saker bara i andra länder. Utan vi ska bidra, alla andra länder måste bidra. Och kan vårt näringsliv också driva utveckling som gör att industrin ställer om i många andra länder och också i Europa. Så är vi ju det föredömet som Amanda pratade om. Jag tror att vi får inte stirra oss blinda på att vi är bra. Därför ska vi luta oss tillbaka. Låt andra göra jobbet, utan vi ska kliva fram ännu mer. Mm. Jag ska påminna också tittarna här om att det som sagt finns möjlighet att ställa frågor. Om ni har några frågor som ni vill ställa till panelen så aktivera chattfunktionen och skicka in dem så kommer vi ta upp dem sen i samband med att Maria Wetterstrand och Stefan Fölster lämnar sina avslutande kommentarer. Så med den lilla tekniska reklampausen så låter jag ordet gå vidare till dig, Anders. Tack för det. Jag tycker det är väldigt bra de satsningar vi gör på Industriklivet. Vi uppskattar det. Uppskattar också att man tar med plastreturraffinaderi där. Så att det kommer vi att försöka driva. Men jag tycker också att vi har lärt oss en hel del av den här corona eller covid-19-situationen. Vi ser att beslutsfattandet går snabbare. Vi ser det även internt i företagen. Hur vi tar åtgärder för att skydda vår personal från att bli smittade och så vidare. Och hur vi ser till att vi ändå kan förse våra kunder med produkter eller vad det nu är då. Så att och jag tycker man kan ta, och det har man ju även sett från myndigheter, att vi har tagit snabba beslut, vi har tagit många olika paket. Man kan säkert ha diskussioner om inriktning och omfattning och hur länge och så vidare. Men jag tror ändå det har visat en beslutskraft och jag tycker vi kan ta den beslutskraften och se hur kan vi jobba med miljötillstånd. Och det är en bra utredning och vi uppskattar det. Och också att man tror jag kommer att titta på miljöbalken egentligen, för jag tror vi behöver landa där i slutändan. Men den tar ju ganska lång tid. Mm. Så kan vi halvera den tiden? Mm. Vad skulle tas för att vi halverar den? Eller kan vi ta den på ett kvartal? Mm. Utredningen. Varför behöver den ta 1,5 år? Mm. Och jag tror också att
om det är snabbspår eller vad det nu är, så kan vi göra saker snabbt. Vi kan göra dem på kort sikt medan vi tittar på de större frågorna samtidigt. Och jag tror att det krävs en förändring i attityder, prioriteringar och samverkan mellan myndigheter och företag. För det blir lite för mycket särintressen. Och det är lite skrämmande att man vill att man ska skrämma bort fiskar under byggtiden. Liksom, det är den nivån vi är på när man då kanske pratar om att vi har biodrivmedel och vill göra det. Liksom, och alla tycker det är det vi behöver göra. Så att på något sätt känns det som att vi behöver ha rätt attityd, rätt prioriteringar och ett samarbete även i miljötillståndsprocesserna. Och det krävs ju då att myndigheterna är med egentligen på det, och att man har det tänkandet med sig. Och det är ju väldigt svårt att reglera eller inte, utan det måste ju vara en dialog och en styrning av olika myndigheter. Och det är ju också så att det kan ju bli väldigt olika var i landet du befinner dig. Det här är ju inte en rättssäker prövning heller, utan om du är en viss länsstyrelse så kan de ställa vissa krav, medan en annan ställer andra krav. Så att det inte ens, man vet ju inte ens i landet hur det här landar. Liksom. Mm. Så att, det tror jag kan vara bra att åtgärda. Ja. Jag ska släppa in dig alldeles strax, Amanda. Jag tänkte bara säga det att jag skulle vilja hinna med en fråga till hela panelen innan vi snart rundar av. Tiden springer. Och det är att man brukar säga att politik är att vilja, men det är också att välja. Vad är absolut viktigast? Vad är mest prioriterat för att kunna underlätta just för gröna investeringar och för att förändra tillståndsprocesserna? Så det kan ni fundera på nu medan Amanda kommer till det hon ville säga. Ja, just det. Jag vill börja med att säga att jag håller med om att det här med service-minded och att ha bra underlag, att ha ett bra samspel är ju väldigt viktigt, samtidigt som man också tittar på de här långsiktiga strukturerna, absolut. Men jag tänkte också lyfta det som är så väldigt unikt och väldigt bra med Sverige. Det är ju den här samverkan som finns då mellan akademi, politik, näringsliv. Och de här samverkansprogrammen då för näringsliv som finns. Och det är ju någonting som har visat sig vara väldigt framgångsrikt. Och som jag tror är en stor del av varför det faktiskt rullar på att fungera bra i Sverige. Och med Fossilfritt Sverige och även andra samverkansprogram. Och sen nu då med de gröna krediterna som har kommit till den här budgeten. Som ju är väldigt uppskattade och där vi märker att liksom det tar stora kliv framåt. Och sen vad gäller just då det här internationella perspektivet så tycker ju vi från Miljöpartiet att den här gränsjusteringsmekanismen för koldioxid i EU är väldigt bra. Och det är ju någonting som också skulle utjämna spelfältet och liksom göra att svenska företag som jobbar bra med klimatet också så att säga får cred för det. Och där är ju alla partier i Sverige inte positiva, så att det är också någonting man kan tänka över. Mm. Yes. Jessica. Du ville säga någonting annat, men du kanske annars kan bli först i raden då på prioriteringen. Ja, precis. Du får göra båda. Det jag tänkte. Ja. Nej, men jag ville knyta an där Marlene var inne på med Fossilfritt Sverige och som nu Amanda var inne på också. Bara kort, jag tror att om man backar bandet 10-15 år så fanns det en föreställning om att näringslivet kämpade emot vad gäller miljö- och klimatåtgärder. Mm. Jag tror att den var direkt felaktig i många delar, men ändå kanske att så här, politiken drev näringslivet framför sig lite grann. Jag tror att det är mångt och mycket. Nu upplever jag att det är liksom, jag ska inte säga att det är tvärtom, men jag ska säga att företag och näringslivet liksom varenda dag på debattsidor eller olika forum så känner jag att näringslivet ställer krav på politiken om regelförenklingar för att göra mer på miljö- och klimatområdet. Och Fossilfritt Sverige då, där man samlar liksom hela näringslivets olika färdplaner är ett utmärkt exempel. Och det tycker jag ändå visar, det betyder inte att vi inte ska ha en miljöprövning, men det betyder kanske att vi måste utmana vårt sätt att se på varje företagsinvestering som någonting som vill åstadkomma skada. Jag tror att i grund och botten så handlar ju de flesta verksamhetsutvecklingar idag om att göra någonting som skapar mer nytta för miljö och klimat, för att det ligger också i affärsidén i liksom vår samtid. Så det tycker jag behöver vara vårt mindset lite grann när vi faktiskt jobbar mer tillsammans då. Och på din fråga, det är jättesvårt att välja en sak som behövs. Men jag skulle säga att det behövs kortare tillståndsprocesser och mer rättssäkra tillståndsprocesser. Och att jag tror att fler företag kanske snarare kan omfattas av någon slags anmälningsplikt snarare än att liksom behöva göra om hela sin tillståndsansökan. Som jag var inne på tidigare, fler kanske ska få ändringstillstånd snarare än att få hela sin verksamhet prövad. Driver ni det som parti? Ja, alltså det gör vi ju. Men det är också det som är lite tragiskt på sätt och vis. Jag började med att säga det, att det blir så lätt att politiker slår varandra i huvudet med budgetutspel. Och nu lever vi ju verkligen i en sån tid där allt handlar om budgetutspel just nu. Men det här är ju liksom lite mer, ja, när kommer det här in liksom i beslutsrummen? Och nu är det ju i och för sig en utredning som pågår då, så att det finns ju all anledning just nu att verkligen trycka på. Mm.
sist men inte minst, som jag bara får säga som en parentes, nu pratar vi mycket Sverige, men jag tror att det är otroligt viktigt, apropå gröna given som nämndes och allt vad EU gör. Jag vet inte hur många frågor jag har stött på där svaret är, men det där går inte att göra på grund av EU-regler. Det går inte att ändra momssatser, det går inte att göra det och det, det går inte liksom att se över de tillståndsprocesserna. Nu säger ju EU-kommissionen all relevant lagstiftning ska upp på bordet på grund av den gröna given. Så då tror jag att det är otroligt viktigt för svensk industri och för svenska politiker att vara offensiva också på EU-nivå. Vi glömmer lätt bort det där och så kommer vi få det 5-12 att vi borde kanske påverka den processen också. Så det är ett medskick både till mig och till alla som är inne i de här frågorna. Other takers? Marlene, vad säger du? Vad är mest prioriterat? Det kommer ju direkt efter Jessica. Mm. Men jag måste faktiskt stämma in. Jag håller med. Jag tror det är jätteviktigt och att vi faktiskt kan korta tillståndsprocesserna. Det är verkligen helt avgörande. Men jag, också det du säger om rättssäkerhet. Och, jag hade ordet förutsägbarhet. Alltså det ska ju vara rättssäkert men också förutsägbart. I mina samtal, gammal kommunpolitiker, och jag kan säga det att väldigt mycket som jag får från näringslivet handlar också om att bara jag vet. Mm. Nu är det klart att vi ska korta tiderna, det tror vi är överens om. Mm. Men det handlar också om att veta. Mm. Och den förutsägbarheten är otroligt viktig. Och tänkte det du nämnde om det här att man ändå kan få olika behandling beroende på var man är i Sverige och olika länsstyrelser. Det är klart att jag tycker också att det är ett stort problem. Mm. Och där ligger ju också det här med förutsägbarheten. Så det skulle jag också vilja lägga till det som Jessica sa. Att staten inte talar med en röst helt enkelt, utan att man kan vara lite olika. Mm. Tack. Magnus? Nej, men jag tror just det. Korta tider, förutsägbarhet, de två är absolut viktigast när det gäller lagstiftning. Om jag får skicka med något mer så är det också att företagen är bärkraftiga. Titta bara på svensk flygindustri. Vi var hur långt fram som helst med bättre miljöprestanda. GKN nere i Västsverige ligger långt fram på vätgasteknik. Och så helt plötsligt kommer corona och det tar tvärstopp. Alltså vi måste ju ha levande företag också om vi ska kunna förbättra miljön. Alltså det hänger ihop. Vi ska göra vårt med lagstiftningen, men vi måste också ge näringslivet chansen att vara just näringsliv. Amanda? Vill du lägga till något? Ja, nej, men det är klart att det är viktigt att kolla på lagstiftning ur ett klimatperspektiv. Men jag skulle också säga den här kedjan från forskning, innovation, utvecklingsprojekt, demonstrationsanläggning och ända fram till kommersialisering. Att den finns där och att staten går in också och delar på riskerna med näringslivet. Och att det inte bara är några tvåårssatsningar utan att det finns långsiktigt och stabilt. Som Industriklivet till exempel, att det får fortsätta, att de gröna krediterna är här för att stanna. Så att man håller i den kedjan många år framöver, det tror jag är viktigt. Mm. Tack, då tror jag att det är dags för både publikfrågor om det har kommit några och också för Maria och Stefan att återvända till det här samtalet. Ni har ju lyssnat på den här paneldiskussionen nu och har också fått i uppdrag att under tiden förbereda några avslutande reflektioner kring vad vi har hört här idag. Så då är frågan om jag kanske får börja med dig, Maria. Har det här väckt några tankar? Ja. Har det. Låt höra. Nej, men dels så när det gäller näringslivet och den omställning som näringslivet är en del av idag, så är det klart att det har blivit en jättestor attitydförändring gentemot näringslivets attityd på 90-talet. Det måste vi ju ge näringslivet en poäng för naturligtvis. Så här är den. Med det sagt så är det väldigt mycket av den omställning som har skett i Sverige som inte skulle ha skett utan politiska krav. Och det handlar både om lagstiftning och om ekonomiska styrmedel. Och väldigt många av de kraven har näringslivet historiskt varit emot. Men ändå skulle jag säga idag insett att de faktiskt har styrt i en bra riktning som gör att man står ändå stadigt i konkurrenskraften internationellt tack vare att man har energieffektivitet, man har resurseffektivitet, man har ny teknik, man har lösningar på frågor som andra nu kämpar för att lösa. Så att politik är bra för att styra näringslivet i rätt riktning. Så det är väl den första tanken. Den andra tanken är ju då att det finns en poäng i att en del regler idag, som vi har idag, som vi har skapat för en annan tid, inte funkar med utvecklingen av ny teknik. Och det handlar inte bara om tillståndsprövningar som kan vara
långsamma eller ta lite fel perspektiv. Utan det kan ju också handla om sådana saker som att man har gamla detaljplaner i en kommun som gör att man inte har möjlighet att vara flexibel i vilka verksamheter man ska tillåta på en viss, i ett visst område. Det kan vara regler som handlar om avfall som gör att man inte har möjlighet att använda avfallsprodukter i applikationer där de egentligen skulle kunna göra mycket större nytta än att ligga på deponi. Det kan vara oflexibla byggregler som gör att man inte kan testa nya tekniska lösningar och så vidare och så vidare. Och jag tror att överlag behöver det här ses över. Men jag tror också att som ett komplement under tiden så behöver man ha någon form av möjligheter, reglerade möjligheter till snabbspår eller frizoner för att just utveckla nya lösningar som vi och världen behöver. Och det kan vara, det måste vara rättssäkert och därför så behövs det ett regelverk för hur det ska gå till naturligtvis. Det kan inte bara vara någon som sitter och hittar på vad man tillåter och vad man inte tillåter. Men jag tror att det skulle kunna hjälpa i det här fallet att man utvecklar sådana system. Mm. Tack så mycket Maria. Då sticker jag emellan här med en fråga som vi har fått in som är ställd till panelen. Och det står så här, jättebra att ni nämner att tillståndsprocesser behöver kortas. Men hur ser ni framför er att detta ska gå till? Vill du börja Jessica? Nej men... Jag tror att man kan nog överväga olika sätt att uppnå det. Jag tror att ett sätt som man ju jobbar med i vissa tillståndsärenden är ju till exempel krav på handläggningstider. Det kan ju man ju tycka är fyrkantigt på sitt sätt. Det måste naturligtvis hänga samman med resurser också. Men jag tror ändå att det skapar både förutsägbarhet, rättssäkerhet och lite press på de myndigheter och domstolar som ska hantera ärendena. Så det är ju såklart, det är ett exempel i varje fall. Och sen kan det ju vara såklart, ja, jag tror att i många fall kanske det är otydlighet i regelverk också som gör att processerna tar lång tid. Även de som ska döma och avgöra vet inte exakt mot vilka parametrar och hur de ska värderas. Så att där kan man ju behöva kanske rensa upp lite också bland saker som är målkonflikter i dagens system och som är nästan inbyggt men ingen vågar ta i det riktigt. Mm. Magnus? Nej, jag tror egentligen också att man istället för tillstånd ibland har anmälningsplikt. Det är typiskt ett sånt exempel som skulle kunna korta ner tider. Amanda, vad tror du? Ja, jag tänker på det som finns med i den här utredningen som är på bordet nu. Och det är just det här med tillståndsanmälningsplikt. Titta på skillnaden däremellan. Sen har vi också då, om man då ska ändra en verksamhet kan man göra det lite enklare i samband med det. Och sen är också förvaltningsmyndigheternas roll vill man titta på. Så att... Niklas? Ja, det är det man har nämnt nu. Dessutom så tror jag man skulle behöva en bättre prioriteringsförmåga, inte minst på då prövningsmyndigheterna. Idag kommer in väldigt mycket olika önskemål om utredningar som man egentligen bara låter verksamhetsutövaren göra. Det tar ofta lång tid. Klassiskt är att ni måste titta på en viss typ av fågelart. Ja, det kan vi inte göra för ett halvår. Då skjuts liksom hela processen fram ett halvår när man ens en gång kan göra utredningen. Och det där tror jag är någonting som man skulle behöva titta på förutom det som redan har nämnts. Mm. Malin? Ja, men det som har varit inne här är ju den här möjligheten då att faktiskt sätta upp tydliga mål för hur lång tid det ska ta. Men också utökade möjligheter då för att anmäla ändringar. Det, som sagt, det är ju den utredningen som nu bereds inom regeringskansliet och titta på det. Men jag tänker också, det som flera har varit inne på och som också kom inledningsvis, det är ju förstås frågan om riksintressen som är en väldigt svår fråga och som också leder till långa tider. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi ser över hela den delen av lagstiftningen, hur vi på många sätt också staplar riksintressen på varandra och så. Det gör ju också att det är väldigt svårt att också hantera ärendena på våra länsstyrelser. Så att jag tror att det också ligger mycket i det. Mm. Anders? Jag kan tänka mig kanske lite grann att politik är också att våga, inte bara att vilja. Så att man måste ju våga och då tänker jag på att det behövs en attitydsförändring i alla myndigheter som är involverade och att det inte är en tvist utan det är mer en samverkan. Och det är klart, är det en samverkan så kan man inte bara komma med en jättelång kravlista och tycka att nu samverkar vi kring den här kravlistan liksom. Så det tror jag är jätteviktigt. Riksintresse är också lite intressant och en frizon då. Vi har ju faktiskt ett riksintresse i Stenungsund där vi verkar för kemisk industri. Och det hade vi uppe i vår tillståndsprocess och då var det en av myndigheterna som sa, det struntar väl vi i. Så, det var attityden kring det riksintresset. Så. Ja, intressant.
Ja, Stefan Fölster, vad har du att säga efter att ha lyssnat på den här panelen? Mycket intressant och mycket om miljöbalken. Jag skulle vilja understryka den andra tråden här. Att det krävs en helt annan sense of urgency när det gäller industrins utveckling. Som har gått väldigt dåligt jämfört med länder som vi gärna jämför oss med. Innan coronan redan och trots att kronan har fallit så mycket. Så att det är på många sätt fara och färde. Och det är väldigt allvarligt av tre skäl. Det första är att det är dåligt för världens klimat. För att saker och ting produceras, men på andra håll. Det andra är, som inte en klimatfråga, men mycket av det som läggs ner eller nya saker som inte uppstår finns i mindre industriorter eller före detta industriorter som till en början bara var avfolkningsorter. Men nu är fulla av nya människor, nyanlända och andra, ofta arbetslösa. Så man måste fråga sig, vad är det för samhälle vi vill ha? Vill vi ha en mängd före detta industriorter med många arbetslösa runt om i landet eftersom vi strukt industrin? Och det tredje är att mycket av förhoppningarna om den framtida industrin, industriklivet, fossilfritt Sverige, de är i de flesta branscher helt beroende av till exempel elöverföring som kräver enormt långa regleringsprocesser eller väldigt stor nyutbyggnad av elproduktion som inte finns med i någons kalkyl än så länge. Så dessa saker kommer helt enkelt inte att förverkligas i stor utsträckning om man inte gör ganska stora krafttag med att förändra miljöreglering. Mm. Tack så mycket. Jag skulle vilja kommentera en grej. Ja, varsågod. Är det tillåtet? Absolut. Nej, men jag tycker bara att den här frågan som Stefan lyfter om att vi har så mycket bättre utsläppssiffror och regelverk här så att alla industrier borde etablera sig i Sverige för världens bästa. Liksom. Det finns såklart en poäng i det. Men frågan är ju då hur långt ska vi gå i att anpassa våra regleringar till andra länder för att industrin då ska välja att vara här? Gruvor är en typisk sån här fråga som är jättesvår. Därför att å ena sidan så är det klart att gruvdrift skulle ske mycket mer hållbart i Sverige än i andra delar av världen där man använder både barnarbete och metoder som inte är miljömässigt acceptabla. Men vi kan ju inte sänka oss till deras nivå för att vi ska få dem att etablera sig här. Så vart ska man hitta den här balansen? Vi måste ändå inse att det är inte lätta frågor. Vi vill ju inte ha samma dåliga miljöregler i Sverige som man har i andra delar av världen bara för att industrin ska placera sig här. Och den konflikten kommer vi inte ifrån. Någon gång måste vi ta den diskussionen också på djupet, tror jag. Mm. Får jag bara svara på det? Det här är som väldigt viktigt att miljöstandard behöver vi absolut inte tumma på. Och det gör inte österrikarna heller som har en jättebra industriutveckling. Utan vi måste ju få bort den dåliga processen som tar så lång tid. Och som helt i onödan stryper industrier. Då tror jag Anders ville komma in här. Nej, det var egentligen ungefär samma kommentar som Stefan där. Att det är klart att vi behöver inte sänka kraven för att vi har en bra och snabb process. Mm. Och det är ju inte frågan om det när det gäller gruvorna. Att vi vill att de ska se ut som i Kongo eller någonting. Liksom. Så att, ja, men det var ungefär samma. Ja. Är någon annan som vill... Ja. Jag tycker att det är lite farligt när man gör den typen av så att säga, motsatsförhållanden. För det är inte där näringslivet står idag överhuvudtaget. Och det sa ju Maria också inledningsvis där, att det är skillnad från 90-talet. Det handlar verkligen inte om att vi ska sänka kraven, utan det handlar om att vi ska få till det här på ett bra sätt. Sen är det naturligtvis så att det finns målkonflikter som kommer att möta. Det tror jag Amanda var inne på också. Och de måste man naturligtvis lösa på ett bra sätt. Men jag understryka där som jag sa tidigare, som länsstyrelserna brukar framhålla. Det är ingen som söker tillstånd för att försämra miljön. Man vill uppnå förbättringar hela tiden och det är väldigt viktigt att komma ihåg. Mm. Sen är det så att vi ibland kommer att hamna i situationer där något annat värde än industriell verksamhet kommer att väga tyngre. Men så är det i alla diskussioner. Så att jag tycker att jag värjer mig från det här att vi skulle sänka oss. Nej. Nej. Men det är också så att man inför ju inte lagstiftningen bara för att jävlas med näringslivet heller. Så att det är klart att det här gäller ju på båda sidorna. Och jag tycker faktiskt på riktigt att frågan om gruvorna är en intressant fråga som måste diskuteras. För att jag
tycker inte heller att det är okej att vi bara importerar precis allting och säger nej till all form av gruvverksamhet i Sverige. Det är också ett problem, så att den här frågan är på riktigt. Mm. Och jag har en känsla av att den frågan kommer inte heller försvinna, utan något som vi kommer ha tillfälle att diskutera i många, många paneler framöver. Varmt tack till Stefan Fölster och till Maria Wetterstrand för att ni var med, för att ni inledde och avslutade med kommentarer här. Varmt tack också till Anders Fröberg, till Marlene Buvik, till Niklas Gård, till Amanda Palmstierna, till Magnus Jakobsson och Jessica Rosenkrantz. Och förstås också varmt tack till alla er som har lyssnat, tittat och kommenterat.